Uppsala företaget Ink Club levererar runt 5000 ordrar per dag med bland annat bläckpatroner, dammsugarpåsar och till och med smink till kunder i 15 länder. Produktionen sköts till 90% av medarbetare från Samhall, som i dagsläget utgör cirka 75 personer. De har hand om allt ifrån hantering av returer, påfyllning av varor i hyllorna till plock och packning. Vi hade en person i början. Det har kommit in en person och den personen kan jag tala om att den personen är kvar på Ink Club. Så tänk er, sen 11 år tillbaka måste personen trivas här. Från början var Alice Argadar nervös och orolig för hon skulle bemöta medarbetarna från Samhall. Jag var jättenervös. Hur ska jag behandla dem? Kan jag vara hård eller kan jag vara mjuk eller vad ska jag göra? Sen helt plötsligt så jag bara bestämde att jag ska vara som jag är. Jag ska vara mig själv. Så ni ska veta att jag är inte den underbaraste människan. Absolut inte. Utan jag kan ställa väldigt höga krav på dem. Jag kan springa ut och så kan jag hojta och skrika och säga att nu är det jättemycket, nu måste vi kämpa, nu måste vi ha massa att göra, så jag kan stressa ner folk ibland. Men jag också ser mig själv att väldigt, jag tycker mycket om dem. Jag älskar dem och jag tror det är det de känner i sitt hjärta. Det är ju därför de kan ju samarbeta med mig och vi har väldigt bra relation. Hej Brittan! Min kära Brittan, hon är bland de första som har varit med mig på Ink Club. Hon är min mor. Ja, visst. Min Lotsas mor hon är. Har du gjort omfödelsetesten nu då? Hon slutar ju till jul annars. Mm, jag vet, hon går i pension snart så. Alice Argadar har trivts med Samhalls medarbetare sedan dag ett och uppmuntrar andra företag att våga prova. Prova dem i en månad, då ska ni se. Alltså, att samarbeta med Samhall kommer ni bara vinna på det. Verkligen, alltså så känner jag. Som sagt, vi har ju samarbetat i 11 år nu. Och jag ångrar inte en dag att vi har samhällspersonal på plats, utan tvärtom. Växer vi och blir vi större, vi vill ha mer folk till oss. Absolut.